smärtan. Lyckan har inga sånger. Lyckan har inga tankar. Lyckan har ingenting. Stöd till din lycka att hon går sönder, till lyckan är ond. Lyckan kommer sakta med morgonens susning i sovande snor. Lyckan glider undan i lätta molnbilder över djupblåa djup. Lyckan är fältet som sover i middagens glöd, eller havets ändlösa vid under badet av lodoräta strålar. Lyckan är maktlös. Hon sover och andas och vet av ingenting. Känner du smärtan? Hon är stark och stor med hemligt knutna nävar. Känner du smärtan? Hon är hoppfullt leende med förgråtna ögon. Smärtan ger oss allt vad vi behöver. Hon ger oss nycklarna till dödens rike. Hon skjuter oss in genom porten då vi ännu tvekar. Smärtan döper barnen och vakar med modern och smider alla de gyllene bröllopsringarna. Smärtan härskar över alla. Hon släter tänkarens panna. Hon fäster smycket kring den åtrådda kvinnans hals. Hon står i dörren när mannen kommer ut från sin älskade. Vad är det ännu smärtan ger åt sina älsklingar? Jag vet ej mer. Hon ger pärlor och blommor. Hon ger sånger och drömmar. Hon ger oss tusen kyssar som alla är och tomma. Hon ger den enda kyssen som är verklig. Hon ger oss våra sällsamma själar och besynnerliga tycken. Hon ger oss alla livets högsta vinster. Kärlek, ensamhet och dödens ansikte.